Hej och välkomna till Trafikstudion i Falun. Ska japanerna verkligen lyckas här i Europa? Ja, då vill det nog till att bilarna också byggs här där kunderna finns. Och det är precis vad Toyota har gjort med den här modellen. Modellen heter Carina E och E står just för Europa. Vi har testat den här mycket ingående och vi kan väl redan nu avslöja att resultatet, ja, det är väl inte odelat positivt. Häftiga sportbilar från USA kan vi bjuda på idag och så ska vi följa med på tävlingen, på racet som inte tar slut förrän alla bilarna är skrot. Minns ni de gamla tvåtaktarna? Bilarna med den stinkande oljeröken och det där typiska smattrande ljudet. Ja, mycket bensin drog de och idag skulle vi nog kalla dem för miljösvin. Men nu är tvåtaktarna på väg in igen. Tekniker på Ford i England, de är övertygade om att just tvåtakt, det är framtidens melodi det. Det här skulle väl kunna vara vilken Ford Fiesta som helst. En trevlig liten småbil som vi låter sträcka ut på engelska landsvägar i vänstertrafik. Inget märkvärdigt med det alltså. Men den här Fiestan är i allra högsta grad märkvärdig för den har försetts med en tvåtaktsmotor istället för den fyrtaktare som normalt sitter under huven. Och det där med tvåtakt, det kan bli framtidens melodi det. Anledningen till det är att tvåtaktaren är liten och tar mycket mindre plats än motsvarande fyrtaktsmotor. Och det betyder mer plats för passagerare och bagage. Det här är en trecylindrig tvåtaktare på 1200 kubik och ger 80 hästkrafter. Bränslesystemet, ja, det styrs numera helt elektroniskt. Och tändsystemet, det har en tändspole för varje tändstift. Varje separat tändspole levererar kraftig tändgnista, kraftigare än en gemensam tändspole. Hela tändning och bränslesystemet styrs med en centraldator och den är programmerad för alla tänkbara körförhållanden. Och skulle det bli något fel på datorn, ja, då är den ganska enkel att byta ut. Insprutningssystemet här ovanpå motorn ser till att varje cylinder får rätt mängd bränsle. Och oljepåfyllning gör man bara en gång var 500 mil. Många kommer väl ihåg gamla DKV och Saab på 50-talet om pluttrade och rök olja. Men se så inte dagens moderna tvåtaktsmotor. Ford har utvecklat den här motorn som man tror väldigt mycket på för framtiden. Tvåtakt alltså. Många minns väl än de klassiska tvåtaktarna, tvåtaktarna från tyska DKV. Ja, de hörde till de populäraste bilarna i Sverige ända in på 50-talet. Omtyckt dels för att den var relativt billig att köpa och framförallt så enkel att reparera. Den fick i Sverige smeknamnet spånkorgen därför att den var gjord av just trä. Den är lite knepig att växla den här, den osynkroniserade växelspaken som sticker ut här ur instrumentbrädan. Motorn, ja, det är förstås en tvåtaktare som i det här utförandet ger 20 hästkrafter. Med den här så introducerades framhjulsdriften. Den här kom 1931 och är den allra första massproducerade bilen med framhjulsdrift. Oj vad svår den var förra omgången av vår tävling tre bilar. Åtskilliga svar har vi fått in men det var inte många som var rätt. Hör här, Volkswagen Taro, fel. Range Rover, ännu mera fel. Lancia, helt fel. Så här skulle det vara. Ja, den här tog de allra flesta. Peugeot 309. Men sen blev det värre. Just det här exemplaret är från 1972. En Renault 16.
En båt föreslog någon. Men det är det inte, utan det här är en Nissan King Cab årsmodell 93. Och bland flera tusen svar så har vi dragit fem vinnare. Och om du hör till någon av de lyckliga fem, det får du se i slutet av programmet. Nu går vi direkt vidare med nästa omgång. Ja, tror du att du känner igen de här tre, så skicka in ditt svar till 3bilar79118 Falun. Och som vanligt så väntar fina priser på de fem först öppnade rätta svaren. Härmed inviger vi barnens trafikskola. Ja, att leka sig fram till trafikkunskap kanske är det framtidens melodi. Det tycker man i varje fall i Umeå, där man dragit igång en trafikskola för de yngre. I en modellstad med vägar, skyltar och hus ska elever från förskola och lågstadium få en chans att lära sig trafikvett på ett kul och annorlunda sätt. Det här tycker jag är ett lekfullt och roligt sätt att få barna att förstå då vad det handlar om. Men att det här är, ska man se mer som en lek här ute. Och in i lektionssalen, det är väl där man ska få fram då det viktiga budskapet då. Men att i de här åldrarna, de barn vi har här idag, det är en förskola då. Där ska man då mer då kanske se att man sår ett frö då som man, kanske om några år när man träffar barnen igen, kan utveckla då. Det här är de första bilderna på Audi 80 Avant. Med avancerat datorstöd av fabriken lyckas kombinera maximalt utnyttjande av utrymmet med så många kombinationsmöjligheter som möjligt. Priset på bilen är inte klart, men kommer troligen att starta runt 170 000 för den enklaste varianten. Vanligt vatten ska ge oss bättre asfalt på vägarna. Svenska Nynäs presenterar en ny metod som förenklar vid asfaltläggning. Asfalten består ju av sten, bindemedel och ett lösningsmedel. Och genom att byta till vatten som lösningsmedel så kan asfalten läggas på kall. Det betyder mindre kostnader för uppvärmning, asfalten tillverkas på plats och arbetarna slipper asfaltrök och brännskador av den flytande asfalten. Till fördelarna hör också att den kalla asfalten kan läggas både tidig vår eller sen höst. På sikt så kanske det här betyder mindre trafikproblem sommartid. Hos Vägverket hoppas man mycket av den nya tekniken, där asfalten tillverkas och läggs ut i ett enda moment och vanligt vatten gör att asfalten blir möjlig att hantera utan uppvärmning. Brukar du åka till Tyskland på semester? Ja, från nästa år så får du räkna med att det blir dyrare. För då kommer tyskarna att ta ut en avgift för att vi använder de tyska motorvägarna. Det här är pengar som man ska använda för återuppbyggnaden av det forna Östtyskland. Då, i oktober 1989, när öst och väst blev ett, så var framtiden ljus. Det var ingen hejd på hur allt bra skulle bli i det nya Tyskland. Men det räckte med att åka på de guppiga östtyska motorvägarna för att snabbt förstå att här behövdes det miljarder och åter miljarder D-mark för att höja standarden. Och nu blir det alltså de västtyska och även de utländska bilisterna som kommer att få betala delar av återföreningen i Tyskland. Och framförallt Tyskland är i stort behov av pengar för att bygga upp
infrastrukturen i Östtyskland, före detta Östtyskland. Och som ni vet så är ju alltså motorvägarna helt gratis i Tyskland. Kör man i Frankrike eller Italien så får man betala en summa. Så därför så har man börjat planera i Tyskland på att införa någon form av avgift. Och troligen så blir det någon form av klistermärke man får köpa. Och då kan man välja, behöver man bara köra en dag så köper man ett billigt klistermärke. Vill man köra en vecka så får man en annan typ av märke. Eller kan man köpa ett klistermärke för hela året då. 100 eller ett par hundra kronor kan den svenska bilisten få betala redan nästa år. Och redan har stora summor investerats i att förbättra vägstandarden i öst. Men det behövs alltså mer pengar och en avgiftsbeläggning av Autobahn är ett sätt för tyskarna att slippa höja fordonsskatten. Ja, fordonsskatten är ganska hög redan och tyskarna är rädda för att få lågpriskonkurrens från holländare eller från danskar till exempel. Och det betyder då att det bara börjar bli mot Sverige och några länder till som har kvar fria möjligheter att åka på motorvägar? Ja, inom EGs 12 medlemsländer idag så är det 5 som har avgift på motorvägarna. Men om Tyskland nu får ta det så är det ju ett stor betydelse. Ja, alltså den största delen av trafiken inom EG går ju på tyska motorvägar, det är helt klart. Ja, då ska det handla om den nya Carinan. Toyota Carina som hamnar precis mellan Camry och Corolla, både i storlek och pris. Och det här är en ny storleksklass för Sverige. Men frågan är, behöver vi ännu en sån till? Kanske är det rent av så att den här bilen är onödig? Ja, på sätt och vis är det rätt. Den når nämligen inte upp till den riktiga mellanklassen i Europa. Och det trots att den är helt konstruerad för Europa och på sikt också ska tillverkas här. En japansk europé skulle man kunna säga. Framförallt är den väldigt trevlig att köra, nya Toyota Carina E. Men utsätter man den för påfrestningar, typ en undanmanöver med full last, ja då kan det hända saker. Här kör vi 60. Jo då, det går trots krängningen. Här ökar vi till 70. Och se då, ja då går det inte alls. Det blir en rundpall och ut ur banan. Nu är för all del 70 en mycket hög fart i undanmanöver som väldigt få klarar. Men Carinans fina uppträdande fram till just det testet gjorde oss besvikna på resultatet. I alla de övriga körproven klarade sig Carinan med glans. Resultatet i undanmanövern får skyllas på den delade bakaxeln. Den konstruktionen kan bli vinglig vid sidopåfrestningar och när man har tung last. Man åker alldeles utmärkt i Carina. Det är gott om plats vid förarsätet men också en förarmiljö som är bra med tydliga instrument och enkla reglage. Det är kort sagt en behaglig bil utom när man ska in i baksätet. Dörrarna svängda överdel stör insteget och nackskydden är i spattigaste laget. Men det är väl sörjt för bagage. Det är bara att lassa in 4 stora och 2 små resväskor. Maxlasten är 440 kilo, släpvagnsvikten 1400. Utrymmesmätningarna visar att Carina har mer innerutrymme än de flesta av konkurrenterna. Det betyder bra benplats bak men sämre huvudutrymme. Första testrubriken i trafik. Det ger 3 rattar. Ja, den här nya Toyota Carina tycker jag är ett mycket bra exempel på hur mottagliga japanerna är för vad vi bilköpare verkligen vill ha. Det är bara ett par år sedan så pratade vi om att vi ville ha karosser som var säkrare. Det har vi fått idag. Vi vill ha karosser som inte rosta. Det har vi också fått. 87% av den här karossen är galvaniserad. Vi ville ha motorer som drog lite bensin men ändå hade bra prestanda. Det har vi fått här. Här har vi nästan sportbilsprestanda och småbilsförbrukning. Och vi har till och med också fått en del teknik som japanerna själva har utvecklat och som vi inte har sett i Europa tidigare. Och då tänker jag på en framvagn som är i princip en fjäderbensframvagn men har fått en extra länk som gör att framhjulen bättre styr fjädringsrörelserna, alltså ökat väggrepp. Och det är naturligtvis bra. Men då blir de helt plötsligt snåla japanerna och den fina framvagnen som bland annat skulle betytt bättre vinteregenskaper för oss nordbor. Ja, den finns naturligtvis inte på de här modellerna, de enklare modellerna utav Carina utan bara på de dyrare. Och det tycker jag är ganska dåligt. Har man en bra teknik ska den naturligtvis finnas på samtliga modeller i modellserien.
Kanske så hade den nya framvagnen gett ett bättre resultat på skakbanan. Nu blir det en del skakningar och tyvärr också genomslag som inte känns särskilt behagliga. Motorn är tvärställd, den har dubbla överliggande kamaxlar och fyra ventiler per cylinder. Volymen är 1998 kubik och effekten 133 hästar. Carina är framhjulsdriven och automatlåda finns som tillval. Teknik, ja, inga större nyheter, det blir två rattar. Carina som sedanmodell kostar 145 300. Den finns också som kombikupé och är då 2006 dyrare. Det är mycket pengar för en bil i knappt mellanklass. Men den har en låg bensinförbrukning, vid landsvägskörning bara 0,65 och vid blandad körning 0,79, det är lågt det. Andrahandsvärdet är tyvärr osäkert, det var inte särskilt högt på gamla Carinan. Servicekostnaderna är också rätt höga, 3000 mil kostar drygt 2600. Reservdelspriserna ligger medelhögt, en del förresten mycket högt, exempelvis ett avgassystem kostar 3300 plus arbete. Ekonomibetyget blir därför lågt. Bara två rattar. Carina är en säker bil. Den har en mycket stark kaross, den har balkar i dörrarna och den kan fås med luftkudde. Interiören är också fint utformad för att inte ge de åkande skador vid en olycka. Den har en hög inre säkerhet. Och det här är mycket bra. Riktiga fästen för barnstolen som dessutom får alldeles utmärkt plats och inte heller går för långt upp i vindrutan. Barnkudde ingår dessutom som standard för samtliga Toyota-modeller och det tycker vi är ett bra initiativ. Men på miljösidan är det inte riktigt lika bra. Freon används i alla fall inte och plasterna som finns i bilen är märkta för att kunna återanvändas. Avgasredningen är hyggligt effektiv men fortfarande används lösningsmedel för lackering och det är inte bra. Om några år så ska det mesta av Toyota-bilarna kunna återanvändas men vi är inte där ännu. Betyget, ja, det blir tre rattar. Man känner sig lite lyxig i Carina. Utrustningen är nämligen mycket omfattande. Där finns servostyrning, ställbar ratt, varvräknare, centrallås. Det är standard alltihopa. Dessutom måste vi också notera att värme- och friskluftsystemet är ovanligt effektivt. Eluppvärmning finns inte bara på bakrutan utan även för framrutan. Sen är förstås också fönsterhissar, elsådana. Elspegel med elektrisk uppvärmning också standard, fattas bara. Och det gör Carina till en ovanligt välutrustad bil i mellanklassen. Också vad det gäller garantier är Carina välutrustad. 3 års vagnskada, 6 års rostskydd och till det 3 år eller 10 000 mils fabriksgaranti. Det är ju inte så dumt. Så vad det gäller garantier och utrustning blir betyget riktigt högt. Nämligen 4 rattar. Och sammanlagt så blir det 14 rattar för Toyota Carina. Det kan jämföras med Mazda 626 som fick 17. Trafikmagasinet ska testa begagnade bilar. Vi avslöjar fel och fadäser och tipsar om bästa köp i djungeln av äldre modeller. Vilka bilar vill du veta mer om? Hör av dig med frågor och synpunkter inför Trafikmagasinets avslöjande granskning av begagnat. Hör av dig till Trafikmagasinet 79125 Falun. Ja, bilnyheter från Detroit, det brukar vi bjuda på här i Trafikmagasinet. Och idag ska det handla om något alldeles extra från det stora billandet i väster. Vi kan nämligen berätta om sportbilen som verkar bli en klassiker redan innan den lämnat fabriken. Det här är den internationella bilutställningen i Detroit 1989. Det var då världen för första gången fick se Dodge Viper RT10. En smakfull tvåsitsig öppen sportbil designad för att visa Chryslers framtidsfantasi och försedd med en V10-motor från början avsett för lastbilar. Det var Chryslers uppfattning om den amerikanska sportbilen och en succé på utställningen. Men frågan var om Chrysler skulle serietillverka den. Jo då, nu finns den. Om bara några månader ska de första serietillverkade Dodge Viper skickas ut till en utvalskara bilhandlare som förhoppningsvis också ska hitta entusiastiska köpare. Bara 3 år efter prototypens tillkomst är alltså bilen färdig. Och det är vad hela projekt Viper handlar om. Att få fram bilar snabbare, billigare men också bättre.
Jag egentligen började den här legenden Viper med en helt annan legend, nämligen Carroll Shelby, ett mycket stort namn i Racing America. På 60-talet byggdes den klassiska Shelby Cobra. Viper är 90-talets efterföljare. I det här rummet jobbar ett antal ingenjörer enbart på projekt Viper. Hela hemligheten med att så snabbt som på 3 år ta fram en helt ny bil är att allt är färdigt på en gång. Så säger i alla fall chefen för projektet, svenskättlingen Roy Sjöberg. På det viset kan olika konstruktörer ha olika detaljer färdiga samtidigt. Sen är det så att säga bara att sätta ihop allting och hoppas på att det stämmer med originalritningen. Naturligtvis kan det bli en del justeringar, men det här sättet att bygga prototyper är snabbare än när man får vänta på att varje avdelning ska ha sin bit färdig bit för bit. Det blir också snabbare att få fram färdiga testchassin. Hela motorn, den tog man från lastbilssidan, 400 hästars V10. Och naturligtvis har Viper fått en kaross av kolfiber och plast och en mycket fin prestanda. 0-100 går på 4 sekunder och toppfarten ligger omkring 300. Onekligen en intressant bil, men undrar vad det kommer att stå på prislappen. Ska vi gissa omkring 750 000. Nåja, med en V10 på 400 hästar är kanske den amerikanska sportbilsdrömmen inte så tokig i alla fall. Nytt trafikmagasin kan ni se igen om 2 veckor. Då ska det handla bland annat om 3 högaktuella kombimodeller som vi testar. Och så tar vi pulsen på de snabbaste modellerna från BMW Alpina. Om 2 veckor är det. Men innan dess så kan ni se det här programmet närmast imorgon kväll efter sena rapport 22.40.